Här sitter jag med Åke Ufo Gustafsson som fyller 75 år. Vilken datum är det? Den 3 mars. Och det firar du rejält på Hembygdsgården? Ja, ja det firar jag på det viset att jag har en stämma. Det stämmer vart det var då. Vilken gång i ordningen? Det är den 15. Det 15 året, ja. Ja. Så det, och det kommer jag spelmän? Jag började när jag var 60 år. Och spelmän från hela Norden? Ja, det har det kommit. Men var gång är lite efter, men det blir långväga gäster. Och åldern varierar den också? Ja, det är ju... Egentligen är det ju rätt ungdomligt i alla fall. Mm. Vilka instrument är det som brukar finnas på spelmanstämman? Det är mest fioler. Ja. Den spelar jag i dragspel som jag har spelat in med hos fiolerna som man ska spela så som de spelar. Så det känns rätt när de spelar. Mm. När de spelar... Vanligt när det är dragspel så går det inte bra att spela fiol. Och det är fel låtar. Men det är ingen fel på det ändå. Men detta är lite annorlunda. Men ni går inte efter något program där uppe? Nej, inte. Det blir som det blir. Är det så på andra spelmänstämmer också? Det blir som det blir? Ja, det andra är det ju... Det vi spelar är busspel, men att det är ju program som, ja vi ser, de ska spela tillsammans och spela i grupper och allting, det tar sönder på ett vis. Mm. Det är bättre det spontana. Men vi har inte någonting sånt här. Det är spontant här? Ja, och det tycker de är väldigt roligt. Och jag vet att det spelas hela natten också. Ja, men, ja visst, men... Men är det ofta så här uppe på Hembygdsgården med på dina stämmer att någon drar igång och sen följer de ja, andra efter? Ja, visst. Mm. Men vi spelar sådana här allspelslåtar som går över hela landet. Det är ju svårare och lättare. Mycket. Det är som när på musikskolan så tar vi dit dem också. Jag säger till dem att de kan komma. Mm. Och där är en hel del som kommer. Jag spelar ju med dem på eftermiddagen. Och de är så glada att man spelar. Vi spelar allihop. Det låter ju fint. Ja, jo, jag vet. Det brukar höras långt utanför. Ja. Thank you.
så ligger alla tre på finalen. Ja, det blir så här verkligen. Men sen, när du kom till Tranås så här känner man ju inte som Åke Gustafsson, utan det är Åke UFO. Säger man Åke Gustafsson, ja. Så är det ingen som nej, vet vem nej. Det är. Nej, de säger UFO. Men var kommer UFO ifrån? Ja, det var ju, det är ju rätt enkelt egentligen. Jag startade ju en UFO-förening här i Tranås. Det hade jag ju tänkt innan, men sen när det blev så... Jag tänkte, nu är det rätta tiden. Startade jag en UFO-förening. Och där var ju många som kom till det. Det fanns intresse? Ja, visst. Ja. Har du alltid varit intresserad av det här? Ja, det har jag ju varit. Lite okända för många, måste man ändå säga. Lite mer eller mindre. För först, egentligen tänkte jag inte på det viset. Men att det låg inom mig. Men när det klarnade, var det så. Ja. Men vad är det som, är det här lite annorlunda eller lite utanför, måste man ändå säga. För många tror ju inte på det här. Nej, de tror inte på något. Utan det är rent vetenskapligt belagt. Eller, jag tror inte på Gud eller någonting. Det gör jag. Ja. Gör det. Om man ska med UFO:erna, då är det viktigt att man tror på Gud, om man kallar för Gud. För att UFO:erna är ju i olika dimensioner. De kan flyga genom här, de syns inte eller någonting. Här, där man sitter nu? Ja. För när man tänker UFO så tänker man alltid upp i himlen, men det är fel att tänka. De kan ju, det är ju UFO som kan köra rakt in i jorden. Det är liksom, det är ingen motstånd. Det är andra dimensioner. Mm. Men det är ju många som inte tror på det. Men det är ju UFO-Sverige, men de är ju... De skriver om det, men att... De tror inte på det? Nej, de tror att det ska vetenskapen bevisas, men att det är lögn. Har du upplevt någonting speciellt som gör att du tror på eller vet att det är så här? Ja, jag har ju...
Jag har ju sett dem, men att det är på avstånd. Du känns som UFO på andra spelmansstämmer också. Ja, men kommer folk fram och prata med dig om det här? Är de nyfikna och undrar? Ja, det händer ibland. Det är, men vi pratar inte om så mycket på spelmansstämmer. Men där kan vi bli någon då. Ja, men på sommaren så kan man ju... Kan man sätta sig ner och prata. Mm. Då är de intresserade. Men är det där, tror du, att det här, som musikant, att man har lite mer öppna sinnen? Ja. Mm. Men det är egentligen... Och så spelar vi utan noter också. Jag har inga noter med. Och det händer att det kommer fina spelmän. De spelar seriös musik. Och, men att de spelar med det. De tycker det är så roligt att kan spela. Så det gör ingenting hur man spelar det. Man spelar ren glädje. Ja, det är ren glädje. Är det så, tycker du, att man ofta blir noter ett handikapp ibland? Att man styrs av dem för mycket? Ja, alltså, noter det går inte att ha på, ute på stämna. För det är ju blåst bäckbägg. Det är ingen idé att ta med sig då. Nej. Nej, det... Men det blir bra i alla fall. Och sen jag har ju dragspel. Sen har det blivit så jag sätter igång spel.